Då ska vi ta en ny film i analytisk kemi och vi ska prata om periodiska systemet. Och detta är filmens mål. Mål nummer 1. Veta hur det periodiska systemet är uppbyggt och strukturerat. Mål nummer 2. Veta vad en grupp och en period är. Mål nummer 3. Veta vilken information som finns i en grundämnesruta. Mål nummer 4. Veta hur en atom får sin plats i periodiska systemet. Mål nummer 5. Känna till någon grundämnesfamilj. Och mål nummer 6. Veta varför metaller ofta reagerar med icke-metaller. Så vad är då periodiska systemet? Jo, det är en karta över alla kända grundämnen och dess atomer. Alltså en grafisk överblick över alla de atomer som bygger upp de ämnen vi har runt omkring oss. Och grunden till allt det här skapades av en rysk kemist som hette Dmitrij Mendelejev. Och han skapade ett system där varje grundämne har en speciell plats utifrån dess storlek, struktur, dess egenskaper och grundämnestyp. Och varje grundämne har en ruta och den rutan innehåller all information om atomen. Och det kallas för grundämnesrutan. Och det är dessa rutor som bygger upp periodiska systemet. Och de är ordnade i rader och kolumner. Raderna är i vågrätt riktning och de kallas för perioder. Och de finns det 7 av. Kolumnerna är lodräta och de kallas för grupper. Och de finns det 18 av. Periodiska systemet är alltså uppbyggt av 7 perioder och 18 grupper. Och varje enskilt grundämne tillhör då både en grupp och en period. Och det här är en bild på hur det här kan se ut. Här är alltså alla grundämnen. Och en ruta tillhör ett grundämne och en atomtyp. Och i den riktningen har vi våra perioder. Och de går så här. Period 1 är högst upp och period 7 är längst ner. Och lodrätt har vi grupperna. Och de går så här. Så vi har grupp 1 längst till vänster och grupp 18 längst till höger. Och som vi sa förut, varje sån här ruta innehåller information om ett grundämne och en atomtyp. Så om vi lyfter ut det här grundämnet så ser det ut så här. Vi har ofta siffror här, här och här. Vi har kemisk symbol i mitten och vi har text här nere. Siffran längst upp till vänster, det är ämnets atomnummer som också är antal protoner i atomens kärna. Så den atom har alltså 9 protoner i kärnan. Under det så har vi kemisk symbol och det är i det här fallet för fluor. Under det har vi atomens atommassa och det är summan av den massa som finns av protonerna och neutronerna. Vi har också siffror här och de hänger ihop med elektronerna. Och där är både information om antal elektronskal och antal elektroner i varje skal. Siffran högst upp det är antal elektroner i K-skalet som i det här fallet är 2. Och under det kommer antal elektroner i L-skalet och det är 7. Fluor har alltså 2 elektronskal, K och L, där K-skalet har 2 elektroner och L-skalet har 7. Vi kan också se att fluor har 7 stycken valenselektroner eftersom att de finns i skalet längst bort från kärnan. Men vad avgör då varför fluor hamnar här och inte där? Jo, grundämnets plats beror på dess egenskaper och struktur. Och detta bestäms av 4 olika ordningar. Och den första ordningen är efter atomnummer. Atomerna är alltså ordnade efter stigande atomnummer. Den andra ordningen är efter antal elektronskal som atomen har. Och då är det så att alla atomer som är i samma period har samma antal elektronskal. Atomer i period 1 har 1 elektronskal. Atomer i period 2 har 2 stycken skal och så vidare. Och tredje ordningen är efter antal valenselektroner. Och alla atomer i samma grupp har samma antal valenselektroner. Men där finns det ett undantag och det är helium. Helium har inte samma antal valenselektroner som de andra i gruppen. Men det kompenseras av dess reaktiva egenskaper. Och det är alltså den fjärde ordningen, grundämnets familj och reaktiva egenskaper. Och det finns 3 familjer. Det är metaller, icke-metaller och gaser. De här kan delas upp ännu mer efter egenskaper. Metaller delas upp i alkalimetaller, alkaliskt jordmetall, metalloider och övergångsmetaller. Och gaser har en speciell grupp som kallas för ädelgaser. Och de finns i grupp 18. Och de har allihopa ett fullt valensskal och vill inte reagera med andra ämnen. Och det är därför helium finns med i den gruppen. Helium har bara ett skal och det är K-skalet, men där är alla platser upptagna. Det är alltså ett fullt valensskal och helium vill inte reagera med andra ämnen. Atomens plats i det periodiska systemet avgör också dess reaktiva egenskaper. Många metaller är starkt reaktiva. Och det beror på att deras yttersta skal innehåller få valenselektroner. De vill alltså ge bort dem till andra ämnen. Motsatsen är icke-metaller. De har nästan fullt valensskal, så de vill ta upp elektroner. Det gör att metaller ofta reagerar med icke-metaller och bildar joner. Exempel är natrium och klor. Natrium är en metall som har en valenselektron. Den vill alltså ge bort en. Reaktionen blir alltså med icke-metall som är klor,
För klor har 7 valensretoner. Det vill alltså ta upp en. Så natrium ger alltså sin valensreton till klor och då har vi fått 2 joner. Och då bildas ämnet natriumklorid som är vanligt salt. Det exemplet tar vi igen i en senare film. Men det var allt för nu. Tack för att ni lyssnat.